Carina Halvord, vice vd på Universium. Hej. Hej. Vilken är den viktigaste miljöfrågan för er på Universium? Den viktigaste miljöfrågan för oss är att få barn och unga att tänka på den frågan. Få dem att känna att de kan bidra till framtiden. Och få dem bli inspirerade att våga och vilja ta risker och experimentera och själva klura ut vilka framtida lösningar som samhället måste hitta för att det ska bli en miljövänlig och grön värld vi lever i. Hur kan småbarnsföräldrar göra det här då? Hur gör man det här? Hur gör man det här? Ja, man kan göra det hemma i vardagen förstås och visa med små enkla medel hur man lever grönare. Men man kan också göra det genom att besöka något av alla landets science center som varje dag jobbar för att visa hur man till exempel med inspiration från naturen kan hitta väldigt energismarta lösningar på nya produkter och nya tjänster som vi måste ta fram. Men då, är det vettigt att vi lägger det här på att barnen ska få det här? Får inte de dåligt samvete redan och växer upp med det? Är det rätt väg att gå? Men vet du vad? De har inte dåligt samvete. Och det är vi noga med på Science Center på Universium, så vill vi inte måla upp hotbilderna för barnen. Det är inte det vi behöver göra. Utan vi behöver ge dem inspiration och känsla att här finns det möjliga lösningar. Och barn ser lösningar. Det gör de naturligt. Och då ska vi ta hjälp av barnen för att bygga den framtiden. Sen måste vi också, och det är en större utmaning kanske, att få vuxna att tänka på det sättet. Att få oss föräldrar att tänka på det sättet. Att lärare i skolan att förstå hur vi ska angripa de här frågeställningarna på ett framtidsfokuserat och positivt lösningsorienterat sätt. Det går. Det var ju positivt att höra. Det går. Tack så mycket, Karin. Tack.